Men nu hörni, är klockan kvart över tre och jag tänker starta igång. Och då är det så att jag får hälsa er välkomna till den här överflygningen av grundskola och Unikum. Vi kommer att svepa över och titta på tankarna bakom och även titta in lite grann i verktyget med jämna mellanrum. Som ni kanske har märkt så har inte era mikrofoner och kamera igång. Men ställ gärna frågor i där det står Q och A, alltså questions. Så ska vi se om vi kan besvara i alla fall några av dem i slutet av det här webbinariet. Hinner ni inte med riktigt eller ni har kollegor som vill titta så är det lugnt. Vi kommer att mejla ut det här webbinariet. Det spelas in just nu. Och i det mejlet som filmen kommer med så kommer ni också få en utvärdering som vi är väldigt glada om ni också fyller i. Så, vi drar väl igång. Och vem är det då som pratar? Jo, det är jag, Lotta Hjalmar. Har varit på Unikum nu i 3,5 år lite drygt. Där jag ansvarar för grundskola och stödinsatser. Och är i ett team på 4 personer som har alla pedagogisk bakgrund. Så att vi är de som utvecklar produkten och ser till då att det är pedagogiskt smart helt enkelt. Jag har min bakgrund i skolans värld helt och hållet som lärare, specialpedagog och rektor och förskolechef. Och innan jag kom till Unikum så arbetade jag centralt på en förvaltning i en kommun. Där jag då hade ansvar för skolutveckling helt enkelt, kvalitetsfrågor. Jag också var biträdande förvaltningschef där. Och det sträckte sig då ända från förskola till vuxnas lärare. Så att jag har mött skolan från lite olika håll och kanter. Och jag har också arbetat då i Unikum på lite olika nivåer innan jag klev över så att säga. Och Unikum då, vad är det för något? Ja, det är som det står där, vårt huvudfokus är att unikt lärande för unika barn. Vi har en tanke om att alla är väl lite unika och vi behöver lite olika saker och det behöver vi få hjälp med på ett eller annat sätt. Och det är utifrån det som vi utvecklar verktyget då. Det finns från förskola till vuxnas lärande. Och vi fokuserar på den här delen som har med kvaliteten i lärande att göra. Vi grundar oss på, ni känner igen, kvalitetshjulet från Skolverket. Där vi försöker göra det så smidigt och enkelt som möjligt för alla att följa sitt uppdrag. På Unikum jobbar ungefär 35 stycken idag. Vi har över 85 kommuner och över 1,5 miljon till och med användare idag. Och det som kanske skiljer oss från andra system, det är just den här som vi tänker röda tråden. Vikten av att dokumentationen som barnet får i förskolan kring sitt lärande utifrån styrdokument, läroplaner och konstens alla regler. Det bär barnet med sig över till skolan så att man kan ta vid där förskolan slutade helt enkelt. Och på det sättet så följer också dokumentationen i överlämningar mellan lärare, stadier eller vad vi nu gör för något på vår läranderesa tills dess att studentmössan sitter på huvudet. De olika delarna grundar sig naturligtvis på sina specifika delar. Mycket lika men också en hel del som skiljer utifrån det uppdrag vi har då. Vi brukar säga att vi är en del av systempusslet. Att där Unikum har hand om lärandet. Och ni är många från kommuner här idag. Och ni har stort sett alla ett barn- och elevregister i botten. Där alla grupper och klasser och lärare och elever och föräldrar finns. Som också då föder vårat system. Och här kommer vi då att fokusera på hur man synliggör lärandet helt enkelt. Vi har då fina kopplingar ihop med schema, närvaro. Elevhälsosystem finns oftast i kommuner
Är man en mindre organisation så kan vi lösa det också på ett enkelt sätt. Många av er, ungefär hälften brukar vi säga, jobbar med Google Classroom, andra med Microsoft Teams. Och här finns det ju massa kloka finesser som inte vi bygger, utan vi tänker att man gör det man är bra på. Däremot så jobbar vi gärna ihop med de här olika verktygen som finns för er. Så att ni inte ska behöva känna att ni är en massa olika system, utan vi kopplar ihop oss med dem. Och jag ska visa lite av det då. Ni kan också jobba med vilka digitala läromedel och sånt ni vill, för det går enkelt också att länka ihop med oss. Det spelar inte heller någon roll om du tycker om att jobba utifrån en telefon eller en lärplatta eller dator. Det fungerar precis lika bra på alla möjliga håll och kanter. Jag sa att vi är noga med det här systematiska kvalitetsarbetet, och det är vi. Och vi är också måna om att man ska kunna sköta sitt uppdrag och man ska inte behöva dubbeljobba så mycket. Det innebär ju då att det läraren gör i sitt uppdrag, det läraren dokumenterar kring en elevs lärande, kring gruppens, klassens resultat och så vidare, det gör läraren på sin nivå. Och då kan man i arbetslaget ta del av det. Är jag rektor som har det övergripande ansvaret, då behöver inte jag be den här läraren om listor eller något om hur det går för eleverna. Utan jag som rektor kan själv se de resultat jag behöver se, så jag kan sköta mitt uppdrag. Likadant är det på organisations, alltså huvudmannanivå. Att jag behöver inte be rektorerna lämna in hur det går för de olika eleverna, hur det ser ut i måluppfyllelse, för jag kan själv gå in och titta. Likaså om vi har elevhälsan som ska stötta enskilda elever, så behöver inte lärarna där heller skicka hur det går för eleverna med olika dokument, utan som speciallärare, specialpedagog kan jag själv ta del av de olika elevernas resultat och dokumentation framförallt då, som finns här inne i Unicum. Så det är våran grundtanke, kan man säga. Och om vi då tittar på det pedagogiska uppdraget, och då tänker jag det är oavsett om jag jobbar i årskurs 1 på lågstadiet eller årskurs 9. Vi har ett likartat uppdrag i skolan. Och vi brukar gestalta det på det här sättet, att i den här kvalitetssnurran så handlar det ju om att jag kan ju börja varstans i för sig, men om vi då börjar med planering. Så står det i styrdokumenten att läraren ska ha en strukturerad, varierad undervisning. Man ska visa mot vilka mål man arbetar, och man ska också kunna konkretisera det. Så läraren gör ju någon form av planering av sin undervisning naturligtvis. Och uppgifter. Eleverna behöver ju göra något, oavsett om det är digitalt eller om det är praktiskt, så behöver vi ändå komma på en hel del uppgifter för eleverna att göra. Och då i genomförande eller lärofasen här så är eleverna högst delaktiga. De kämpar på, och här har ju läraren uppdrag då att formativt bedöma, coacha, få eleven att nå så långt som möjligt efter sina förutsättningar. I Unicum kan man då arbeta mycket kring kommentarer eller också med de här lärandematriserna om man väljer det. Men man behöver ju också samla ihop sig, man behöver följa upp och se att undervisningen ger resultat. Vi behöver samla på oss hur det går i de olika ämnena. Vi behöver samla dokumentation i delar så att vi sen kan bedöma mot hela kunskapskraven. Så vi behöver lägga det här någonstans, och alla ni lärare, ni har ju redan nu massor med dokumentation. Ni har säkert i olika mappsystem, ni har på er dator, i kollegieblock, i era lärarkalendrar. Så det finns massor med dokumentation idag som kan vara lite svår att återanvända, och det är det vi vill hjälpa till med. En del av er sätter också betyg, då man också behöver då ha koll på vad det är man sätter betyg på. Och sen så har vi den fjärdedelen av kvalitetsarbetet, det är att analysera. Blev det som jag hade tänkt mig? Varför fick jag så goda resultat nu? Vad var det jag gjorde som var så bra? Eller hur kommer det sig att mina elever inte når de mål jag hade tänkt?
För jag tror vi alla har varit i det där läget när vi har gjort den här superplaneringen som är kreativ och det är mycket roliga inslag. Eleverna, de jobbar på som bara den. De är entusiastiska, de är glada och det är fullt liv och rörelse. Och sen när vi ska se så har vi helt missat målet. Vi har säkert lärt oss en massa saker på vägen. Men bedriver vi sån undervisning hela tiden så då ger vi ju inte eleverna rätt förutsättningar för att nå så långt som möjligt och också kunna få bra betyg. Så vi behöver ibland titta tillbaka på vår egen undervisning så vi vet vad det är vi ska jobba vidare med vår grupp. Och det här då, det är inte bara lärarens uppdrag utan även rektor har ju ett pedagogiskt uppdrag. Och rektor är ytterst ansvarig för att ge förutsättningar för lärare men också för elever att lyckas. Så att en rektor behöver ju också ha koll då på att undervisningen bedrivs mot läroplanens mål. Att vi stöttar och individualiserar och hjälper de elever som behöver. Vi har ansvar för att alla når minst lägsta krav men även att alla når så långt som möjligt. Rektor har också ansvar för en likvärdig bedömning, en rättssäker betygssättning. Det finns massor i rektors uppdrag som är beroende av att man kan ta del av det som sker i undervisningen. Och i analysfasen behöver man ju också tillsammans med lärarna titta på den undervisning som har bedrivits. Och vad kan vi göra för att lyckas ännu bättre? Och vad gör ni som lyckas så bra? Vi sprider den kunskapen till alla så vi vet hur vi ska planera vidare. Så på det här sättet så snurrar hjulen lite olika fort på olika ställen. Men både lärare och rektor har samma uppdrag men från lite, eller de har nytta av samma sak fast med lite olika ögon. Och i Unicum då så ser vi planeringen som navet. Det är här vi planerar mot läroplanens mål. Det är här vi gör smarta kopplingar i ämnena. Så vi har igen den tiden när vi sen ska göra våra bedömningar eller betygssättningar eller vad det kan vara. Här kan vi då variera vår undervisning. Vi kan använda oss av YouTube-klipp till Flipped Classroom. Vi kan samla det mesta här i våra planeringar så att vi har det samlat. I lärandefasen så finns det uppgifter. Det finns också här hur man kan dokumentera i olika lärloggar med pedagogiskt. Antingen till gruppen och särskilt då kanske fritids dokumentera mer på gruppnivå. Men även till enskilda elever där föräldrar också kan göras ytterst delaktiga i elevens lärande. Vill man arbeta med lärandematriser och självskattning så kan eleven göra det. Vi samlar ihop allt mot kunskapskravstabeller, mot bedömningar. Vi har ju IUP-er, skriftliga omdömen som ska göras. Och smartheten gör att allt som är kopplat till ett ämne hamnar också som ett underlag per automatik när det är dags då för att göra bedömningar. Vi får också fina översikter hela tiden av det här så att vi enkelt kan ta del av måluppfyllelsen. Och det är ju igen då rektors uppdrag att faktiskt hålla koll på det här så att rektor också får en rimlighet i sitt jobb. Jag tänker ni, men vi jobbar med Google Classroom i vår skola, kommun, organisation. Ja, det går jättebra, för i Google finns det ju smarta grejer. Det finns bra skrivytor, det finns bra presentationer och annat. Så i Classroom kanske man då befinner sig med sina elever mest, och då tänker jag kanske också lite äldre elever. Och då har vi gjort så att planeringen, den bör bo i Unicum eftersom det inte finns några läroplanskopplingar eller någonting sånt i Classroom. Så att vi har gjort då en funktion så att gör man planeringen i Unicum så kan man enkelt dela in det till sina Classroom och till eleverna där. Så här kan de jobba på bäst de vill. Och även från då Google så kan jag enkelt koppla underlag tillbaka till Unicum så att de ligger där sen när det börjar bli dags för bedömning. Så på så sätt jobbar man enkelt ihop med Classroom. Och ni som har Teams, typ samma lika, men vi har ett annat samarbete med Microsoft. Så där har vi gjort tillsammans med dem en app som kan ta hand om Unicums planeringar och Unicums uppgifter. Så när elever och lärare befinner sig i Teams, då är liksom Unicums
planeringar och uppgifter där i Teams. Så man ser inte riktigt att det är Unicum, fast det är Unicum, fast man är i Teams. Det är väldigt automatiskt det där. Och även där då när man kopplar uppgifter och olika planeringar till delar av kunskapskrav, så då samlas de för resultat i Unicum. Och ni som är rektorer, ni förstår fördelen då om ni ska ha koll på några enskilda elever eller specialpedagoger, speciallärare som ska göra kartläggningar, att det är betydligt enklare att titta i ett system än rota runt i olika team eller i olika klassrum för att se hur det går för en elev. För den här sammantagna bilden av elevens lärande, den är svår att få i de här andra systemen. Så där kompletterar vi varandra väldigt bra. Då ska vi se, om vi kollar här nu på själva planeringen då, som är vårt nav. Det är där allting samlas och det är där vi samlar det som eleven också behöver se sitt eget lärande. Vi har alla de här planeringarna samlas i vår skolbank, där vi har ett stort kollegialt lärande runt om i Sverige. Där vi delar med oss med varandra om hur vi har arbetat mot vissa mål eller mot, i olika arbetsområden. Vi har idag över 500 000 planeringar som kan inspirera dig eller hjälpa dig med saker som du inte riktigt har kommit på än hur du ska undervisa om. Så det är och hur du stora eller små planeringar du gör, det väljer du själv. Och tittar vi då på där lärandet, eleverna kommer in, så har vi en uppgiftsfunktion där vi kan koppla olika ämnen. Man, till de yngre eleverna så finns det också, eller det kan väl de äldre göra också, men bland annat läsläxor för de yngre eleverna. Då kan de prata in sin läsläxa direkt i sin mobiltelefon. Och istället då för att läraren ska gå runt och lyssna på alla elever i klassrummet om läsläxan, så kan läraren lyssna på uppgiften när den själv har tid. Och då kan man använda undervisningstiden till lite mer effektivare saker för eleverna. Den här uppgiften kan man enkelt koppla som deldokumentation till kunskapskraven. Få ihop det med planeringar och man kan även här då koppla till de här lärandematriserna om man väljer att jobba med det. Lärarna, ja, oavsett om du har många elever eller många ämnen, du är klasslärare, så är det inte så lätt att komma ihåg alltid vad man har delat ut för uppgifter och om de har kommit in. Och likadant då för en ämneslärare som har oftast väldigt många elever och olika grupper och vad har jag gjort vad. Så när läraren tittar in på sin startsida så får den en översikt över de uppgifter som de har delat ut till sin grupp. Och de kan se då vad det är som läraren har att göra här utifrån vad eleverna har gjort för någonting. Lärloggar är också en plats för dokumentation där vi kan dels ha funderingar kring vad vi ska arbeta med tillsammans i gruppen. Fritids kanske lägger ut en lärlogg och visar bilder på fina snöskulpturer man har gjort och man kopplar också då till planeringar och till läroplanen för att också se att man använder sig av hela delar då av vår läroplan. Så vi ska in och kika nu. Ni ser här hur det kan se ut när man har jobbat på med sin planering. De kopplade uppgifterna som eleverna gjort samlas fint här på rad. Och man har också en lärandematris färdig här. Så nu är vi inne i Unicum. Och så ska vi se att vi är läraren Frisk här. Astrid Frisk, det är hennes startsida. Och som jag sa då så är hon, har hon uppgifter här som eleverna har lämnat in. Och då kan hon direkt gå och titta vilka elever har lämnat in här. Och jag kan gå in och se av vad just den här eleven har gjort. Och här ser vi att i det här fallet har hon kanske jobbat i Google Classroom och har länkat hit då sitt Google-dokument så jag kan jobba direkt härifrån. När jag känner att hon har gjort och presterat något bra och jag tänker att den här uppgiften är så pass stor så det kommer vara ett underlag för senare bedömning. Ja, då kan jag ta och koppla in det här i kunskapskravstabellen. Och i det här fallet för svenska, för det känner systemet av då, att det är svenska vi håller på med. På så sätt så kan jag förvara mina olika uppgifter eller då också om jag vill mer jobba med planeringarna där, så kan jag enklare gå den vägen då.
så vill den här strula den lite med mig. Vill jag då jobba mer med klass 7 och titta mer vad klassen gör, så kan jag då välja de planeringarna som de håller på med just nu. I svenska så är det de här planeringarna. Jag kan klicka upp i deckarplaneringen. Där ser jag, jag har koll på mig själv och på vad det är för uppgifter som jag har delat ut till mina elever. Jag kan se vilka elever som har fått den planeringen. Och längst ner här kan jag och mina kollegor reflektera över hur det går i undervisningen nu. Vi kanske behöver skruva på någonting. Vi kanske lagt oss för högt i förväntan. Eller också så håller vi på med saker eleverna redan kan, så vi kan höja ribban lite. Jag kan även anteckna för mig själv naturligtvis. Det här kan rektor också gå in och titta på och kanske likea lite och se att här är mina lärare verkligen igång och funderar över sin egen undervisning. Och här kan jag också då se på en elev, hur det har gått, och jag kan alltså till och med titta då på de här olika sakerna som de har kopplat in i sina uppgifter. Och jobbar de här med lärandematris så ser jag hur det är tänkt då. Så. Vi tittade alltså lite grann på också då hur man kan samla in saker, hur man kan reflektera över sin egen undervisning. Och också sen hur man då kan följa upp och resultat. Där har vi i Unicum något vi kallar för lila matriser. Det är så de gröna förut som är lärande matriser. Men vi har också bedömningsstöden inne. De obligatoriska. Kartläggningsmaterialet i förskoleklass. Och det är inte synligt för vårdnadshavare elev, utan det är mer för pedagogerna att se till att man ger förutsättningar för elever att lyckas i sin undervisning. Men de här kartläggningsmaterialen, matrisen, följer med eleven och finns då till årskurs 1-läraren från förskoleklass till exempel. Så att man kan ta del av vad eleven ligger till i svenska representativ matematik då, som det är för kartläggning för förskoleklass. Ni såg hur jag enkelt kopplade in underlag som deldokumentation till min summativa bedömning sen när jag ska göra ett helhetsbedömning. Antingen inför utvecklingssamtal eller om det är dags för betyg. Så jag kan samla på mig det här. Och det är ju en otrolig fördel när det börjar bli dags för betygssättning. Jag kanske är en obehörig lärare som undervisar och fyller på här. Och jag är legitimerad lärare som ska gå in och sätta betyg. Så jag är väldigt glad om det finns underlag färdigt som vi kan titta på. Än att vi ska börja ta fram olika mappar, gå i olika delar, kollegieblock, lärarkalendrar och leta efter anteckningar. Utan här finns allt samlat. Det är också otroligt skönt om det skulle vara så att betygssättande lärare bryter benet någon dag innan betygssättning, så kan eleven få sin bedömning i alla fall, vilket är otroligt viktigt. Här behöver ju rektor se till att det blir en säker betygssättning, så att det kan vara en förutsättning för att eleven ska bli schysst bedömd. Det är att det faktiskt finns underlag tillgängligt. Och som lärare ska jag också i mitt kvalitetsarbete se över om jag har ändamålsenlig dokumentation för betygssättning. Och det är lika där, ska vi i ämneslaget eller i arbetslaget sätta oss och ta fram våra papper vi har lite varstans, så är det ett otroligt större jobb än om vi tillsammans kan titta på vad vi har som underlag helt enkelt till de olika delarna. Så det finns många vinster med det här att koppla underlag på rätt ställe då inne i Unicum. Och även om jag inte kopplar dem till kunskapskravstabellerna, så samlar allt som jag har taggat med ett ämne i svenska i det här fallet. Så det hamnar här på automatik. Och allt som jag kopplar till en planering till exempel, det följer med i rena farten då, så att jag har det samlat sen och kan gå djupare in. Jag gör ju sen en summativ bedömning, och i de yngre åldrarna så handlar det om ej godtagbara, godtagbara och mer än godtagbara kunskaper i ämnet.
Ej godtagbara heter den så länge hos oss insats krävs. Och utifrån allmänna råden att då ska skolan tillse att någon form av insats sätts dit. Extra anpassning eller utredning för särskilt stöd. Man kan enkelt koppla utvecklingsområden från läroplanen. Och det har man också igen sen som jag snart kommer visa. Men här skriver man också väldigt enkelt kommentarer då. Som på en gång i stunden blir ett skriftligt omdöme. Så när det är dags för utvecklingssamtal, IUP, skriftliga omdömen, ja då är det liksom färdigt och klart om jag har valt att dokumentera vartefter här istället för i mitt egna kollegieblock. Är jag mentor för elever 7-9 så är jag kanske undervisar eleven 40 minuter själv i veckan, men jag ska ha utvecklingssamtal och berätta hur eleven ligger till mot kunskapskraven i varje ämne. Då är jag väldigt glad när mina kollegor som då har de olika ämnena har dokumenterat här så att vi enkelt, eleven, jag och vårdnadshavare kan ta del av hur det går för eleven. Och då kan jag ju klicka mig vidare här som mentor och se vad det är för underlag till och med som man har grundat sin bedömning på. De här sakerna bildar också fina vyer, översikter. Så är jag mentor eller lärare, klasslärare, så kan jag ju se min klass, min grupp. Och är jag rektor så då ser jag ju hela skolan. Jobbar jag på central förvaltning, ja då har jag koll på alla skolor i hela kommunen på samma sätt. Så här kan jag göra filtreringar, pojkar och flickors resultat. Jag kan se om vi har färsk eller gammal information och tar våra beslut på. Jag kan titta flera år tillbaka i tiden, hur har det gått i det här ämnet. Och jag kan också se trenden, hur är det jämfört med 6 månader tillbaka? Kommer vi framåt nu efter vår stora kompetensutvecklingssatsning till exempel? Så här hjälper det er på ett sådant sätt att då kunna hålla koll på kunskapsutvecklingen. Vi hoppar in igen. Astrid, hon kan här gå in på sin, här är hon på hela skolan. Och hon kan också då välja sin grupp och klass, hur det ser ut just nu. Och hon kan gråta ner sig. Vi fortsätter med svensk ämnet här. Här har hon hela sin grupp och när hon gör bedömningar så kan hon välja att göra till flera samtidigt. Men om vi tittar då på en elev så kan vi här se i den här visad kunskap-fliken, de här små hundöronen, här där vi har hängt in underlag idag till exempel. Så finns det saker här och utifrån underlaget så kan jag ju ganska tryggt sen göra min helhetsbedömning då mot hela kunskapskravet när jag ser hur det, de här underlagen stödjer min bedömning. Vill jag inte arbeta med kunskapskravstabellerna på det sättet, det går ju lika bra att göra det i årskurs 3 eller årskurs 4, så har jag ändå allt underlag samlat här bak i fliken. Så jag kan gå och titta igen och jämföra innan jag gör min bedömning. Så när jag gör min bedömning och jag kanske skriver några ord eller jag kopplar från läroplanen så får jag på en gång då ett skriftligt omdöme färdigt. För att kunna gå vidare med min klass och planera nästa område så har vi en funktion där vi kan se på utifrån syftet eller centralt innehåll eller de olika kunskapskraven. Hur har jag arbetat? Här ser vi att i en planering minst så är det här olika syftesdelarna med. Men vi har en syftestext här som jag inte har planerat mot än. Jag ser också att jag har 3 elever med utvecklingsområde utifrån det vi gjorde nyss då. Så då kan jag här enkelt se också vilket centralt innehåll har jag jobbat med. Vad har jag kvar att jobba med? Vad behöver jag jobba med för att alla elever ska få rätt förutsättningar att jobba här nu? Och på det här sättet då så kan jag sen söka och hade det här varit i den riktiga världen, inte i vår demomiljö, så hade jag fått massor med förslag då. Dels kanske jag har gjort egna planeringar förut, men dels så har ju mina kollegor runt om i Sverige gjort massa kloka planeringar. Så att jag spar jättemycket tid här i mitt planeringsarbete framåt. Så att jag också där har startat mitt
analysarbete, kan man ju säga. Nu ska vi ha den där fliken. Så. För den fjärde bubblan här i vårt kvalitetsarbete är just analys. Och då visade jag er då hur man kan se hur man har arbetat med sin egen undervisning utifrån olika grupper och ämnen. Och jag kan här välja och smidigt då få hjälp och stöd i från kollegor runt om hur de har valt att arbeta mot de här målen. Det är mycket dokumentation. Vi har mycket krav på dokumentation. Men istället för att dokumentera i kollegieblock eller olika delar så att man inte får sammanhanget, så underlättar ju Unicum på det sättet att dokumenterar jag samma sak som jag gör någon annanstans fast här, då kommer jag lättare kunna göra mina analyser. Hur kommer det sig att jag fått de här resultaten? Vad grundar sig den på i undervisningen? Vad lyckades jag så bra med? Här får jag goda resultat. Vad gjorde jag då? Så att man kan titta på sin egen undervisning. Men också rektor som har det yttersta ansvaret kan också följa, stötta och hjälpa och se lärarnas arbete på ett annat sätt. Så att de också kan sköta sitt uppdrag. Så rätt dokumentation, det är smart, för då har man nytta av det en annan gång. Men vi har ju också de där eleverna som faktiskt inte når lägsta krav. Och i Unicum har vi då en särskild modul för det, stödinsatser. Och den fungerar så att den ligger nära där alla kring eleven jobbar. Man kan ha egna elevhälsosystem, PMO, ProRenata, Synja, finns lite olika, som är journalsystem där elevhälsans medicinska journalföring sker, psykologens journaler kanske. Men elevhälsan har ju också ett förebyggande främjande arbete och behöver vara delaktig i det som sker i skolan. När det gäller kartläggning till exempel för särskilt stöd så är man behov av att se vad som händer i vardagen. Och istället då för att be lärarna om en massa papper så kan man själv enkelt ta del av den dokumentationen som finns. Och allt blir också samlat för eleven, så blir jag uppringd av någon förälder eller något så kan jag enkelt få fram det här. Jag har framför mig en yta där jag kan föra tjänsteanteckningar kanske från telefonsamtalet. Jag får en snabb bild över vilka ämnen eleven ännu inte når lägsta krav. Jag kan enkelt både skriva och ta del av de extra anpassningar som gäller för den här eleven. Och vi har också hela då processen för åtgärdsprogram från utredning till utvärdering. Säkert gjort då efter konstens alla lagar och regler så att man inte kan göra fel. Det ska vara lätt att göra rätt. Och det här bildar också fina översikter för mig som mentor att hålla koll. Vilka elever finns det anteckningar för nu? Hur många ämnen har de insatsbehov i? Har de extra anpassning eller har de ingen stöd alls fast de har behov av det? Hur ligger vi till egentligen? Ja, här är vi lite sena. Igår skulle det ha tagits ett beslut om ett åtgärdsprogram och en utvärdering. Det missade vi, men här har vi några dagar på oss att göra klart åtgärdsprogrammet. På det här sättet får jag en väldigt fin koll, dels som rektor men också som mentor, specialare, specialpedagog, att inte tappa bort någon elev på vägen. Och även här så blir det fina översikter. Beroende på den roll jag har så ser jag olika saker. Men från organisationshåll så kan jag gå hela vägen ner, ända in och titta på kvaliteten i åtgärdsprogrammen om det är så att jag har behov av det. Så här får man en lätt överblick över så att ingen försvinner. Vi behöver ju också kommunicera hörni, med vårdnadshavare och även ha utvecklingssamtal. Och på ett väldigt enkelt sätt kan man från återigen vilken roll man har, men på organisations- kommunnivå så kan du skicka meddelande till vem du vill i organisationen. Du kan skicka till alla som går på en skola eller du kan gå och skicka till alla som går i årskurs 5 att nu är det dags för val av moderna språk till hösten och så vidare. Föräldrar, vårdnadshavare, de ser det här enkelt i sin vårdnadshavar-app. Som rektor kan du skicka till hela din organisation och som lärare så kan du skicka till de grupper du undervisar i och de som finns där. Naturligtvis också då enskilda
aktuella meddelanden om man vill det. Vi har också en fin funktion så att man kan titta sen på sina meddelanden vilka det är som har tagit del av det som jag har skrivit. Så att jag, och då spelar det ingen roll om den som ska läsa har öppnat det via e-post eller i en app eller om de har varit inne i Unikum på datorn. Utvecklingssamtalet är ju också en väldigt viktig del. Här jobbar vi i olika faser med utvecklingssamtal. Ni väljer själva vilken mall ni vill använda. Ni har redan en massa kloka frågor som ni ställer eleven eller som ni ställer till vårdnadshavare. Och de bara gör man digitala och följer. I skolan vill man kanske arbeta med elevledda samtal. Då startar man sitt jobb i skolan, väljer ut den dokumentation som man vill prata om på samtalet. Man kanske föreslår framåtsyftande planer eller utvecklingsområden. Eleven kan ju själv också vara delaktig här och kommentera. Då klickar man hem det så att hemmet kan förbereda sig för samtalet. De kan ta del av dels den här mallen som ni har skickat ut. Och de kan också titta då på alla omdömen, på bedömningar, på planeringar och grotta ner sig så mycket som de vill. Så när man ses sen på samtalet så är mycket dokumentation redan klar. Och vi kan ägna åt samtalet som är det viktiga då. Och tänka på hur vi ska jobba vidare framåt. Det finns också sen när man är klar med samtalet en vy för lärarna att se alla sina överenskommelser som man har pratat om så man inte glömmer bort dem. Det går enkelt att föreslå tider för vårdnadshavare och de kan boka det. Eller också så bestämmer man helt enkelt själv när man vill att de ska komma och bjudas in. Man får även här som sagt översikter. Vi kan gå in på klass 2. Det kan hon inte göra för det. Hon är inte lärare. Men i klass 7 är Astrid lärare. Så vi kan titta på hennes samtal här. Det kommer ett ändra dagen. Och Lea här, hon har valt då visst material som hon vill visa upp. Så allt som finns här i Unikum kopplat till henne kan hon välja att visa upp här. Ni vet, de vill ju gärna visa vad det är de är stolt över och det går enkelt att göra det här. Man kommer också åt kunskaperna på ett enkelt sätt. Förhoppningsvis har ju föräldrarna redan förberett sig, men de kanske har någonting av de här omdömena som de vill diskutera. Då har vi det väldigt nära till hands. Och så jobbar vi vidare. Det kanske finns ett förslag på framåtsyftande plan som vi bestämmer. Och man kan också kommunicera innan mötet då med vårdnadshavare. Och som jag sa, det här med överenskommelser. Det är ju lätt att skapa en massa överenskommelser. Men lite svårare att komma ihåg dem sen i undervisningen. Så här sammanställs alla olika elevers utvecklingsområden. Och jag kan också filtrera det då på ämnen sen. Så att de inte försvinner bort. En snabb flygning över grundskolan i Unikum. Pratade om vad Unikum är för företag. Att vi hela tiden försöker tänka uppdraget. Vad står det i de olika styrdokumenten vi har? Lagar, våra läroplaner. Vi behöver dokumentera för att eleven ska nå så långt som möjligt. Och eleven behöver ha dokumentation med sig till nya stadiet, nya skolan, nya läraren. Så att elevens resa fortsätter hela tiden. Därför så försöker vi då skapa möjligheter att ha dokumentationen i Unikum. När man gör en sammanfattande bedömning för eleven så är det enkelt att också koppla framåtsyftande överenskommelser eller skriva ett skriftligt omdöme. Och det kan jag göra under tiden terminen går efter varje arbetsområde eller när jag nu brukar sammanfatta hur det går för eleven så kan jag göra det här så att allting är klart och färdigt den dagen det är dags för utvecklingssamtal. Vilket också gör att man minskar den där pucken när man ska göra det. Överallt bildas det per automatik fina översikter där beroende på roll du kommer åt det du behöver i ditt uppdrag. Stödinsatser är en egen liten modul.
Där vi säkerställer att det ska vara lätt att jobba kring de här processerna då för elevens skull. Samtalet är en smart funktion där man ser och lätt kommer åt det som har skett kring eleven. Och det är indelat i lite olika processer då, så att alla ska kunna bli delaktiga. Vårdansvarare kan logga in i Unicum också, men enklast har de det via följa via appen där de har alla barn samlade i en och samma app. Och de kan välja att titta på alla barn samtidigt eller en i taget beroende på vad man har för behov av sina barn. Men framförallt så försöker vi i den här dokumentationshetsen att lärarna, rektorerna, de dokumenterar smart. Att det jag ändå dokumenterar, om jag gör det på ett ställe där jag också kan ha nytta av sen när jag ska göra min analys, så kommer resultaten per automatik också bli bättre. För vi får koll på vad det är vi gör bra och vad det är vi behöver arbeta mer med. Allt för att eleverna ska nå så långt som möjligt i sin kunskapsutveckling. För det är ändå vårt huvuduppdrag i skolan. En del av er, ni känner väl till Unicum redan. En del har inte hört talas om det och en del är lite sådär nya. Då har vi Unicum Academy som ni kan gå in på. Det är en sajt där ni själv väljer vilken roll ni vill vara. Och där kan man enkelt via små filmsnuttar ta sig igenom våra olika moduler för att se hur man gör. Filmen är på någon minut eller max minut. Och så kan man då välja vad det är man vill titta på och hur det fungerar. Och då är det så att på startsidan, beroende på vilken roll ni går in på, så har ni lite inloggningsuppgifter och sen så kan ni också få vara Astrid Frisk som jag var idag. Och som ni såg, ibland är vi många som delar på Astrid, så då kan det hoppa till lite. Men oftast så går det bra att gå in här och allting renderas över natten, så det ni gör idag, det ser ingen imorgon. Jag förstår att en del frågor. Ebba, har du någon bra fråga som vi hinner ta? Ja, jag har en fråga om Google och Teams här. Och frågan lyder, är det bättre att använda Classroom eller Teams? Eller klarar man sig utan dem när man jobbar med de yngre barnen? Yngre eleverna, förlåt. Ja, jag tänker så här att jag har jättesvårt att säga vad som är bättre och sämre med det. Där tror jag att man provar sig fram. För oss spelar det ingen roll. Utan det är mer vad man själv vill ha för olika. Google är ju, och Classroom har ju sina fördelar, Teams har sina. Sen har de ju mycket likartade saker. Så för vår del spelar ingen roll. Där tror jag man får kolla igenom själv vad man gillar. Men att det räcker för dem att vara. Man kan skriva långa uppsatser även inne i Unicums uppgifter. Så man behöver inget extra på sidan om man inte vill. Utan det är mer att väldigt många kommuner arbetar så idag. Och även fristående verksamheter naturligtvis. Vi hinner en fråga till, va? Ja, det gör vi. Det är en fråga om skolbanken. Hur blir det med de nya med planeringar man gjort i skolbanken när man kopplat syfte, centralt innehåll och kunskapskraven nu? Förlåt, det var lite långt där. Men jag förstår sammanhanget. Ja, det blir ju ny kursplan. Och då ska jag och mina kollegor, vi kommer att koppla ihop de gamla med de nya. De som är lika är ju inte så svårt. Och de som tas bort, ja, de har ju ingen motsvarighet i nya. Men vi kommer att koppla så att när ni då tar en så att säga gammal planering från skolbanken och när ni då tar en kopia på den och gör det som er egen, då kommer de nya kunskapskraven eller nya syftestexten och nya centrala innehållet att vara med där. Kopplade då till ungefär hur det var med de gamla. Så det sköter vi på Unicum. Nu Ebba, tror jag att vi får lov att ta den här sista sliden. Jag förstår att en hel del till frågor och vi ska se om vi kan göra något fint inlägg om det. Mailet som sagt kommer ut till er med det här inspelade och då får ni också lite tips. Om ni skulle vilja ha en fördjupad visning av oss så står det hur ni kan ta kontakt med oss. Ni kan också gå in på vår blogg där vi
håller på, den är alldeles ny, men där pratar vi om skolutveckling och vad som händer i de olika skolformerna. Och där kanske vi också kan lägga ut några svar på en del frågor ni önskar. Kommande webbinarier vill jag tipsa om. Semira, rektor i Huddinge, träffar man på ett webbinarium den 22 april. Och är du rektor och vill grotta ner dig lite djupare i ditt uppdrag, så 27 maj kör vi en sväng igen riktat till rektor. Men ni hittar fler webbinarier på adressen som följer med i mejlet. Tack så jättemycket för den här stunden och hoppas att du har fått en inblick i vad Unicum grundskola är för någonting. Tack så mycket!